Hammamet är en vacker stad på Tunisiens kust, där den gamla medinan utgör ortens självklara centrum. Här händer alltid något. På marknaden, inne i medinans trånga gränder eller på torget, där folk kommer och går dygnet runt. Det är lätt att ta sig runt i Hammamet. Med lite skolfranska kommer man långt och ortens turisttåg kör fram och tillbaka mellan hotellen och centrum. Så det är lätt att se sig om. Wings Hotel ligger längs stränderna norr och söder om Medina. Reser du med barn kan vi rekommendera Sun Garden Aziza Residence. Och söker du något extra lyxigt ska du välja ett av våra hotell i det eleganta Jasmine Hammamet, någon mil söderut. Hammamet är verkligen ett resmål för dig som vill njuta av sol och bad i en äkta tunisisk inramning. Välkommen i sommar!